Jag fick äran att tala för föreningen Syrien Sverige för bara någon vecka sedan på Medborgarplatsen i Stockholm. Det var då svårt att tänka sig att läget skulle kunna bli värre för det syriska folket. Fruktansvärt nog har det visat sig att det bara var en alltför positiv förhoppning. Läget har förvärrats ytterligare. FN beskriver det nu som att staden Aleppo är på väg att förvandlas till en enda stor begravningsplats. Vi vet att 100 000 barn är fångade i den här staden. Och vi har bara denna vecka sett hur ungefär 45 människor har bombats ihjäl i ytterligare ett krigsbrott av Assad och Putin när de försökte fly från det här infernot. 6 miljoner barn, beräknar UNICEF, är i stort behov av humanitär hjälp just nu inne i Syrien. Det är siffror och bilder som är oerhört svårt att ta till sig mitt i den här svenska vardagen, mitt i vår svenska julhandel som pågår här runt omkring oss. Någonting som är ännu svårare att ta in är omvärldens svek. För precis som jag sa i mitt tidigare tal så är inte det här någonting som sker i det fördolda. Det här sker mitt framför våra ögon. Det dokumenteras på internet, av nyhetsredaktioner, i sociala medier. En modig läkare på plats berättade hur man tvingas utföra amputationer på barn utan bedövning mitt på sjukhusgolven. Det här, hans berättelse, publicerades i Guardian, en av världens största dagstidningar. Ingen kan hävda att vi inte vet vad som skedde. Samma läkare avslutar också med att säga att det här är ett litmustest för mänskligheten. Om vi inte står upp för det syriska folket, vad är det för värld vi vill leva i? Vad är det här för en plats? Bravo! Bravo! När det internationella samfundet sviker, när alla organisationer som FN och EU står fullständigt passiva, på något sätt förlamade i fruktan inför de här diktatorerna Putin och Assad, då blir det ännu viktigare vad vi som medmänniskor kan göra. Den här säkerhetsspärren som på något sätt har funnits i världen, där vi säger att nu kan det väl ändå inte gå längre. Man kan väl inte bomba oskyldiga män, kvinnor och barn på det här sättet. Jo, det kan man tydligen, utan att våra politiker reagerar, utan att de faktiskt stoppar blodbadet. Då ligger ansvaret på oss, vanliga medmänniskor. Och det finns faktiskt saker vi kan göra. Man kan komma hit till Sergels torg varje torsdag. Man kan donera pengar till Vita hjälmarna, till UNICEF, till andra organisationer som är på plats. Man kan köpa Syrienbulletinen som finns här. Vi har försäljare som går runt med den och minsamlingsbössor. Man kan köpa biljetter till syriengalan.se som går av stapeln här i Stockholm den 20 december. Där alla intäkter går direkt till Syriens sak. Det finns till och med medmänniskor, tusentals av dem, som kommer att gå den omvända flyktingrutten från Berlin till Aleppo den 26 december i år för att försöka stoppa blodbadet. Så läget är inte hopplöst, men ansvaret vilar tungt på våra axlar för kommande generationer. Gjorde ni någonting när vi åsåg den här massakern, eller stod vi bara passiva som våra politiska ledare? Jag väljer att inte stå passiv. Jag väljer att agera för Syrien. Ja! Tack! Frihet! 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 Syrien vill ha frihet! Syrien vill ha frihet! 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 Syrien vill ha frihet!